Ja, är det sjätte året? Så ett jävla meck med det här. Rekvisita liksom. Saltis. Saltsjöbaden. Nu är vi här igen för sjätte året i rad på Dotshop i Saltis. Normalt så luktar det ju gåslever och champagne i de här kvarteren, men just idag så stinker det av adrenalin här. Är det nummer 9 som står här och värmer upp? Är det nummer 9 som står och blir redo att dö här? Ja, hur känns det? Alltså det känns jävligt gött. Jag börjar bli lite nervös alltså, men jag har varit laddad länge som fan. Hur gick det där då? Det gick så jävla bra du bara kunde. Ja, du är nöjd? Ja, för jag gjorde det bara. Jävla bra! Sjukt kul att se en tjej som går in och lägger sån jäkla räka och går till final. Peter och välkommen fram! Dödsarnas döds!